Nu dog han. Flyg rakt fram bara. Så vänder du runt där. Stor sväng. Låt den sjunka nu. In på banan här nu. Lite dykroder nu. Får inte låta farten ta slut nu. Jag räddade den där. Kör jag halvglas. Vände från 5-öring va? Jag drar ner till 200. Ja, det var inte den bästa landningen. Men den är nere och han är hel. Den är nere, den är hel.